Nu ska vi tala om Esmeralda, som också kallades Lilla hjärtat. Hon var inte ens 3 år gammal när hon rycktes bort från familjen som hon vuxit upp hos för att placeras hos sina biologiska föräldrar som lämnat henne ifrån sig redan på BB. Och 10 månader senare så fanns hon inte längre. Det här fallet har ju blivit en ögonöppnare och fått regeringen att tillsätta en utredning om hur principen om barnets bästa kan stärkas i svensk lagstiftning. Vi säger god morgon och välkommen till Melinda Jacobs. Tack för att du är här, Lilla hjärtats familjehemsmamma förstås. Det har idag gått nästan exakt 1 år sedan som du först gick ut och berättade om Lilla hjärtat. Ja, exakt faktiskt. Exakt på dagen. Ja. Helt otroligt. Ja. Hur skulle du säga att du mår idag så här 1 år senare? Alltså idag kan jag stå hemma i köket och diska med den minsta på magen och höra de andra barnen runt omkring och ändå känna glädje och lycka, tacksamhet igen. Mm. Sen är jag lite stolt över mig själv också. Jag har utsatt mig för situationer det här året som jag inte trodde att jag skulle ha varken förmågan eller modet att klara av faktiskt. Och med den äran, verkligen. Ja. Modigt att berätta. Verkligen. Och din berättelse, din historia om Esmeralda har ju berört ett helt land på ett enormt sätt. Ja, verkligen. Hur har stödet till dig sett ut? Enormt stöd. Alltså jag har fått så mycket värme och kärlek och brev och meddelande som jag fortfarande inte hunnit öppna allihopa. Presenter och blommor och jag vill bara omfamna och tacka alla. Men det går inte riktigt. Mm. Jättemycket omtanke. Mm. Ett kvitto också på att det du berättar verkligen är viktigt och berör. Ja, alltså man kan väl säga att det har varit en ögonöppnare för både svenska folket och politiker. Ja. Ja, definitivt. För det har ju faktiskt också hunnit fortfarande att göra skillnad det du har berättat. 4 mindre lagändringar för att stärka familjehemsplacerade barns rättigheter finns på plats. Ja. Och sen är då Lex Lilla hjärtat, den här utredningen då, som regeringen tillsatte förra året och som du har varit inblandad i. Den är ju snart klar. Mm. Jag vet att du inte kan berätta allting, men vad kommer de här lagändringarna kunna göra för skillnad? Ja, men framförallt att vi som samhälle tar ansvar och står upp för de här barnen på ett helt annat sätt än vad man har gjort tidigare. Och sen är jag väldigt tacksam gentemot alla de politiska partierna som faktiskt stått eniga i den här frågan. Vilket ju har gjort att det har gått ganska fort ändå får man ju säga. Det brukar ju ta mycket längre tid. Ja, men det brukar ta år. Även om man kan tycka att ett år är långt så är det ju inte det egentligen. Nej. Men du har också jobbat väldigt mycket med det här. Du har ju sökt upp de här politikerna och pratat med dem. Ja, jag har kämpat ganska hårt det här året. Mm. Vad har du hittat kraften att göra det samtidigt som du bär på den här enorma sorgen? Ja, men kraften kommer ju av kärleken till Esmeralda och att något liknande aldrig får hända igen. Och sen också ett avsky liksom, gentemot samhället att det fick gå till på det här viset. Mm. Och där är ju opinionen nu väldigt tydligt med dig. Så vad är förhoppningarna att den här förändringen kommer genomföras? Ja, men förhoppningen är ju att det blir en avsevärd skillnad gentemot innan. Att det får aldrig hända igen. Mm. Tror du att det kommer bli så? Ja, det tror jag faktiskt. Sen finns det jättemycket kvar att göra. Men det här är ett stort steg på vägen. Mm. Mm. Och ditt engagemang är som sagt uppmärksammas väldigt mycket av politiker, av befolkningen. Dessutom då av tidningen Expressen som har utsett dig till årets kvinna. Ja. Och du ska dit och ta emot den här utmärkelsen. Oj, det är svårt att säga. Ja, men det kan det vara. Hur känns det? Ja, men helt fantastiskt. Jag är så himla glad. Jag blev så rörd när de ringde och berättade det här. Vilken ära. Jag känner mig otroligt hedrad. Vilken titel att få bära. Ja, det är du så värd. Men att tack få göra. Snälla. Verkligen. Tack. Men vad betyder det för dig att ditt arbete ändå uppmärksammats? Ja, men det är ju något slags kvitto på att jag faktiskt gjorde rätt. För att det var ju jätteläskigt att gå ut med hela den här berättelsen. Så att, det är ett kvitto på att det var rätt beslut. Mm. Ja, det var det verkligen. Ja.
Du har ju jobbat med det här länge nu. Du öppnade upp ditt hem redan som 21-åring. Ja. Om man ska kalla det för jobb, det är ju så mycket mer än så. Men att, och blev familjehemsmamma vid den åldern. Ja. Var kommer allt det engagemanget ifrån? Jag kan inte sätta fingret på det riktigt, men det är ett kall som har funnits sedan jag var litet barn. Och sen i tonåren så fick jag liksom upp ögonen för att det fanns det här sättet att hjälpa på. Sen har jag haft starka kvinnliga förebilder, mammor. Jag tyckte som barn att moderskapet var otroligt vackert. Sen när jag får en förfrågan från socialtjänsten som liksom matchar vår familj, så växte ju liksom en tiger i mig som bara med beskyddarinstinkter och kärlek, och sen får liksom allt annat, det får bara lösa sig. Mm. Jag kan inte sätta ord på det på något annat sätt. Det är starkt, det är det. Ja. Men det som hände, Esmeralda, det har inte på något sätt förstört den känslan. Jag tänker att man också kan vara rädd inför att ta sig an en liten människa till. Och det var inte självklart efter att det hade hänt att jag skulle våga igen. Men sen över tid så... Det är ju det jag vill, och det är det jag har gjort alltid och vill fortsätta göra. Mm. Och det har blivit starkare sedan det här hände också. Att det finns så många barn som behöver oss vuxna. Mm. Ja, och sen ganska nyligen har du också ett nytt tillskott till familjen. Ja, han var ju med sist jag var här. Ja. Hur är det med honom? Jättebra. Han växer 8 veckor nu. Mm. Oj, fantastiskt. Ja, jättestort. Dessutom har du en bok på gång. Ja! Berätta. Det är en biografi där man får lära känna både mig och Esmeralda närmare. Så den kommer i höst. Vi är på Det är redan i höst. Slutskedet nu, ja. Wow, vad du hinner med alltså. Imponerande. Ja, jag har slitit lite det här året. Och så en liten bebis på det också. Ja, ja. Du är så viktig, Melinda. Tack snälla för allt du gör. Och njut av utmärkelsen som du ska få ta emot. Det ska jag verkligen göra. Det ska du. Tack, det är snälla ni. Tack så mycket. Årets kvinna, som sagt, Melinda Jacobs.